Hi, I'm Matthew Barzin, United States Ambassador to Sweden, and we are taking the U.S. Embassy Roadshow to Växjö, and we are coming so we can help answer any questions you have about visas. We can help you learn about studying and exchange programs in the United States, and we can help you learn about doing business in the United States. Those are three things, services we offer, and we also want to learn about all the great things going on in Växjö so we can help spread the word back in Stockholm and back in Washington. Look forward to seeing you. Hej, mitt namn är Kristin Halser och jag är landshövding i Kronobergs län. Jag ser oerhört mycket fram emot att få ta emot den amerikanska ambassaden i mitt residens. Jag är jätteglad om så många som möjligt tar chansen att lära känna USA och vad vi gemensamt kan göra. Sen många, många år tillbaka har vi en nära relation och den hoppas jag att vi ska kunna utveckla ännu mer. Välkomna! Tack så mycket! En vi ses!